Välkomna till Borås stads fredagssoffa denna lite gråmulna aprilmorgon. Jag heter Marie Ingvarsson och jobbar med kommunikation i Borås stad. Min arbetsplats är på Stadskansliet. Idag så gästas fredagssoffan av Leif Blomqvist, slöjdlärare på Sälaskolan som tillhör stadsdelsförvaltningen Väster. Du är gäst här i soffan för att du jobbar med en lite annorlunda men väldigt spännande metod i din undervisning. Mm. Det finns en engelsk term för det som kallas flipped classroom, men du har valt att kalla det någonting annat. Och vi ska prata lite om hur du jobbar och dina erfarenheter av det. Börja gärna berätta lite om flipped classroom, vad är det för något? Ja, i grund och botten så är flipped classroom en modell som kommer ifrån USA, där de har börjat med att istället för att eleverna har läxor efter lektionerna så har de det i förväg egentligen. Man förbereder sig på ett speciellt område inför en lektion, och under lektionen så kan man ha ett annat samtal, ett djupare samtal egentligen. Och det kan, förberedelserna kan bestå i att titta på ett dokument, titta på en film där läraren kanske berättar om ett speciellt uträkningssätt i matematik eller något liknande. Ja, och du tillämpar det i din slöjdundervisning, och det är framförallt med film. Ja, framförallt med film. Ja. Ja. Jag ägnade gårdagskvällen åt att titta på bloggen och de filmerna, inte alla filmer men väldigt många av dem. Ja. Berätta lite om dina tankar kring det och hur du gör. Det är instruktionsfilmer helt enkelt. Ja, jag väljer att kalla det instruktionsfilmer för det är i stort sett det jag gör. Jag ger eleverna instruktioner eller inspiration faktiskt. Men och tanken är ju då att hela det här arbetssättet är uppbyggt med att vi använder pingpong, våran lärplattform, där eleverna efter lektionerna skriver vad är det de har gjort, vad de lärt sig och hur har de tänkt att gå vidare. Och då kan jag ge dem feedback genom att ge dem en länk till en speciell instruktionsfilm eller någonting som kan hjälpa dem under nästa lektion. Ja. Och inför nästa lektion så kollar de på den här filmen då och kommer till lektionen förberedda och kan sätta igång direkt. Det blir inte väntandet på läraren om de känner sig lite osäkra. Så. Jag tittade bland annat på en film där man kunde, där jag blev jättesugen på att gå och göra en fotoram direkt. Med hur man använder en girsåg och är väldigt pedagogiskt förklarat. Och jag kan tänka mig att som förberedelse då är det väldigt, väldigt bra. Mm. Du, hur filmar du? Använder du en mobiltelefon? Klipper? Eller hur gör du? I de tidigare första filmerna så använde jag faktiskt en vanlig digital kompaktkamera. Men sen så började jag använda en videokamera. Som jag filmar ett moment. Jag kanske filmar om det några gånger. Lägger in det i min dator och redigerar det i ett filmredigeringsprogram. Ja. Hur kom du på idén från inspirationen, var fick du den ifrån? Det började med att jag utav någon anledning hade med mig en kamera i slöjden. Vi har ju kameror i slöjden i och för sig för dokumentation och så, men jag tog fram den när en elev började göra någonting, så jag filmade honom och så redigerade jag detta och fick till en film som jag visade för honom sen. Och så insåg jag när jag redigerade detta vad mycket jag ser. Och jag kunde titta om på detta och sådär. Och då började jag inse att eleverna måste ju kunna se lika mycket när jag visar dem vad det är de kan göra och hur de kan göra. Då började mitt själva tankesätt att jag ska nog göra så här och så börja spela in instruktionsfilmer. Men innan dess så hade jag ju, man ser ju det ute på nätet överallt när man tittar på undervisningsfilmer och sånt, att det är mycket flipped classroom eller flippade klassrum. Ja.
vi kan väl alla skriva under på det, att man letar på YouTube och på nätet, man kan hitta det mesta, men mycket just instruktioner, det kan vara allt från matlagning till slöjdundervisning naturligtvis. Ja, hur har eleverna tagit emot det? Blandat, de flesta tycker det är väldigt bra. De ser, jag har fått kommentarer som när någon elev har kommit fram till mig: Leif, det här är så bra. Och då känner man direkt att men jag kanske är inne på rätt spår. Sen så ger inte jag sken utav att mina filmer ska vara perfekta eller att jag säger precis rätt grejer eller något. För det ger lite grann att ifall jag kommer med bara rätt svar, då hamnar eleverna i ett beroende. Så, utan de måste faktiskt få fundera lite själva och tänka sig vidare och sådär också. Mm. Du har hållit på några månader, sa du? Ja, sen i januari i stort sett. Mm. Hunnit med en hel del filmer. Ser du redan nu fördelar, förmodar jag? Ja, definitivt. Ja. Vadå? Ja, dels att eleverna har blivit mer självgående. Alltså, om man nu kan säga så. Självgående. De tar initiativ att komma vidare själva. De eleverna som är väldigt inne i just det här med mina instruktionsfilmer eller mitt flippade klassrum, de kan jag bara komma och då kan jag komma till dem och ställa andra frågor än vad jag har gjort förut. Jag kan ställa frågor om varför de gör så där och hur tänkte de och sånt där, istället för att säga att men nu blev det fel här och sådär. Så att det blir ett helt annat samtal. Ja. Finns det några nackdelar? Ja, jag vet inte. Jag har suttit och funderat. Och ja, det kan finnas nackdelar. En del, den här modellen eller arbetssättet passar inte för alla elever. Men då har jag köpt lite tid utav mig själv också. Ja. Att eleverna får mer utav mig under lektion och innan lektion också. Eller de får mer undervisning. Och då kan jag rikta in mig på att hjälpa dem som kanske behöver mer hjälp under lektionen. Alla tittar inte på filmerna. Det ser lite olika ut, definitivt. Och en del kollar inte på dem i förväg. En del använder lektionstiden till att ta det. Och det är väl okej, för annars hade de tagit min, alltså då hade de suttit med mig istället. Så att det blir ju precis samma egentligen, bara att jag kan vara på fler ställen samtidigt. Mer flexibelt. Mm. Har du sett några andra förändringar sen du började jobba med det? Menar du i min sal? Ja, i salen, eleverna, hur du tänker själv? Dels att jag har blivit mer öppen. Jag tror att jag vill dela med mig mer. Ja. Visa mer utåt, vad är det jag gör? Och jag vill ta till mig vad andra gör också. Så att det är definitivt en personlig utvecklingsresa för mig. Ja. Och jag är inte klar än. Nej. Alltså. Jag träffade en av dina elever igår. Ja. När jag var och handlade. Hanna och hennes pappa, och både Hanna och pappa Jörgen tyckte de här filmerna var jättebra. De kanske hade lite olika ingångar i det, men hon var väldigt positiv och hon sa att det var ett väldigt bra sätt att förbereda sig inför klassen då. Det är kul att höra. Mm. Nu har du väl en massa tankar, kan jag tänka mig, om utveckling och framåt, och du är mycket på nätet, förstår jag. Gillar det här med sociala medier, du bloggar och du har din YouTube-kanal där filmerna ligger, och du finns på Twitter. Vad har du för tankar framöver kring, hur vill du gå vidare? Eller du har ju precis börjat. Men självklart vill man gå vidare. Jag vill dels spela in fler filmer, men jag vill också att eleverna ska börja spela in filmer för att de ska vara mer delaktiga också i det här. Hur ska de, när de håller på och arbetar, och då kommer vi ju lägga ut det där också på bloggen, på Sällaskolans slöjdarbloggen. Så det är väl nästa utvecklingssteg faktiskt. Mm. Och sen så få med min textila kollega i det här också. Ja, självklart. Ja, det finns, man kan ju se det här inom väldigt många olika ämnen. Definitivt. När jag tittade på nätet igår så såg jag en fysikundervisning. Mm. Jag hade fått titta på den filmen väldigt många gånger för att förstå det. Men det finns ju inom väldigt många områden. Det är klart att alla som sitter och tittar på det här undrar ju, var kan jag se filmerna? Om jag vill gå hem och
gira lite, såga borra i helgen. Ja, men då får man gå in på den bloggen Sälaskolans slöjdar, och adressen dit är sarlaslöjd.wordpress.com. sarlaslöjd.wordpress.com. Ja. Där hittar man dem, och inte bara filmer utan en hel del annan inspiration också, ja, i slöjdundervisningen. Ja, då vet vi vad vi ska använda helgen till då. Ja, hoppas att det är lite inspiration till kollegor i kommunen och överallt, för den här fredagssoffan kan man ju se på YouTube också. Mm. Eller på Bambuser ska jag säga, förlåt. Ja, vi avrundar för idag. Hoppas ni får en trevlig helg. Ett litet tips på vägen är att Konstmuseet har vernissage på sin stora utställning som kommer att finnas under hela sommaren, som heter I Wanna Hold Your Hand, som är en hyllning till popmusiken och uppmärksammar att det är 50 år sedan Beatles gästade Borås 1963. Gå och se den i helgen tycker jag, eller under sommaren. Tack så mycket, tack för att du kom. Tack, tack.